Hej allihopa, det var Susanne här. Det här är bara en kort tackvideo. Det har gått otroligt fort framåt här med min kanal. Det är jätteroligt. Det kommer nya tittare lite då och då. Och fler prenumeranter, det är jätteskoj. Tack snälla för att ni har valt min kanal som en av era... vad ska man säga, favoriter eller vad man ska, favorit-youtuber. Och nu är jag uppe i 93 stycken prenumeranter. För mig är det väldigt mycket, men jag vet att generellt så är det väldigt lite. Men man ska ju egentligen inte jämföra så mycket med andra personer, utan jag tycker man ska koncentrera sig på sitt eget race, om man säger så. För att det blir inte bättre av att man sitter och jämför med andra människor, utan alla människor är olika, alla människor gör saker på sitt sätt, alla har sitt eget sätt att göra saker på, och så är det bara helt enkelt. Och som jag har sagt tidigare i mina tackvideos, så får ni jättegärna tipsa om min kanal till era vänner, familj och så vidare. Folk som ni känner. Och även sprida det till andra. Om ni möter folk som ni börjar prata med. Och kan ni jättegärna nämna att ni vet en bra youtuber som heter Susanne Gyllengård. Och som gör roliga och trevliga videos på YouTube. Så skulle jag vara jättetacksam. Därför att det hjälper mig att få fler prenumeranter. Och fler tittare. Och sånt är rätt viktigt när man är en youtuber. Att man får trevlig respons helt enkelt, om man säger så. Rent allmänt att folk tycker om det man gör. Folk tycker att man är en bra person. Att folk tycker att man gör intressanta och roliga videos. Beroende på vad det är för sorts videos man har valt att göra på sin kanal. Jag gör ju lite alla möjliga sorters videos, som ni säkert har märkt. Jag har valt att göra så för att lättare få till mig helt enkelt fler tittare och fler prenumeranter. Så det verkar som att det funkar bäst för mig i alla fall, att göra inte bara en sorts videos utan flera olika sorts videos. Och ibland pröva på något nytt och ibland bara hålla mig till det jag är bra på. Som då till exempel är då sång, pyssel, jag har blivit hyfsat bra på att vlogga också. Jag har fortfarande inte fått en kläm riktigt på att göra längre vloggar, men jag lär mig med tiden, som allt annat man gör. Så det är så det är i livet, att när man från början så kan ju man ju egentligen ingenting, om man säger så, utan man lär sig med tiden hur saker och ting funkar, och tycker man att det verkar roligt så fortsätter man, och till slut så blir man jätteduktig på det, vad det nu kan vara. Jag tycker om er allihopa. Ni är fantastiska, ni är underbara på alla sätt och vis. Och det är så roligt att det är så många som tycker om mig och som tycker om min kanal och som är lojala mot mig. Och än så länge har jag faktiskt bara stött på en enda person som har skrivit elaka kommentarer, om man säger så. Men jag försöker faktiskt att inte bry mig så mycket, för att tyvärr så får man räkna med att alla inte tycker likadant. Alla tycker inte att man är bra, oavsett om man är det eller inte. Det får man tyvärr räkna med när man har en sån här kanal. Eller överhuvudtaget i livet så får man räkna med att alla tycker inte om en helt enkelt. Och det är okej, men som sagt, det är inte okej däremot att liksom kasta skit på andra personer, som vissa har förmåga att göra. Fast de flesta människor gör ju inte så, utan de flesta människor är som jag, snäll och trevlig.
och sprider mest kärlek och omtanke. Och det är det man ska ha som mål att göra. Man ska inte sprida en massa hat och en massa skit, utan man ska helst sprida glädje och positivitet runt omkring sig. Det håller ni säkert med mig om, de flesta utav er, att det är bättre att man sprider glädje runt omkring sig än en massa elände. Man ska alltid ha som mål att göra sig själv och andra människor glada helt enkelt, och inte ledsna eller arga. Och att man ska alltid se till att göra rätt för sig, det vill säga hålla sig till sånt som är rätt och försöka undvika sånt som är fel. Självklart gör ju alla människor fel ibland, men det är väldigt stor skillnad på att göra fel medvetet och skita i vad som händer, och göra fel av misstag och faktiskt märka, oj, nu gjorde jag fel, förlåt så mycket liksom. Det är något helt annat liksom. Det är inte lika farligt. Men man ska alltid se till att man beter sig bra så mycket som möjligt. Att man försöker vara positiv, tänka trevliga tankar. Och ja, det kan faktiskt speciellt ni barn som tittar på mig, det kan ni lära er av mig, att om ni inte redan gör det såklart då, att var alltid snäll mot folk, oavsett om ni känner dem eller inte, så är alla människor värda respekt. I stort sett de flesta i alla fall. Att man tar hänsyn till människor, till människors känslor och åsikter. Att man lyssnar på folk när de har någonting att säga. Sen är det en annan sak om man gör som de säger, men man ska alltid se till i alla fall att man åtminstone lyssnar på vad folk har att säga. Så det här blir som en liten blandning av tackvideo och lärdomsvideo kan man säga. Livslärdom. Främst som sagt till er barn då. Men även ni andra vuxna som kanske kan många av de här grejerna redan. Det skadar aldrig att påminna om såna här viktiga saker. Som är viktigt i livet och som är positivt. Och jag är inte riktigt så van vid det här att få så här stor uppmärksamhet som jag har då fått. Både för att jag håller på med den här YouTube-kanalen. Och sen har jag dessutom lätt för att få vänner. Ja, det är klart, det är inte helt konstigt egentligen kanske att jag får uppmärksamhet. Men det är det att jag är inte van vid det. Därför att när jag var yngre, när jag gick i skolan, så blev jag väldigt illa behandlad. Mobbad bland annat. Av andra barn, förstås då. Dels av barn i min egen klass. Dels av barn i andra klasser. Dels av främmande barn som bara skrek otrevliga saker efter mig när jag var ute och gick. Och det har tyvärr sänkt en del av min... Jag har ganska bra självförtroende, det har jag nästan alltid haft. Men min självkänsla däremot, alltså det vill säga hur jag känner när jag försöker uppnå någonting, den känslan är inte så hög. Den har blivit lite högre nu här de senaste åren. För att på senare tid så har jag ju ändå blivit en aning bättre behandlad av både barn och andra vuxna. Så det har ju blivit en aning bättre med genom åren såklart. Tack och lov för det. Annars hade jag nog inte stått ut. Därför så är jag fortfarande inte riktigt van vid att folk tycker en massa positiva saker om det jag gör. Eller hur jag ser ut, eller vad jag säger, eller ja, överhuvudtaget som har med mig att göra. Självklart blir jag ju glad när folk säger något snällt till mig, absolut. Det är klart att jag tackar ju för det och försöker ta till mig det så mycket som möjligt. Men det är det att jag vet inte om jag någonsin kommer att vänja mig vid att vara så uppskattad och vara så uppmärksammad och älskad. Det är klart att det känns ju fantastiskt, det måste jag ju medge. Det är klart att jag tycker om det. Du får inte missförstå mig att tro att jag inte tycker om det.
ursäkta, ett alarm på min mobil. Utan självklart tycker jag om uppmärksamhet och så, men liksom jag är i grunden en väldigt blyg person, så att jag är inte en sån person som direkt vanligtvis vill dra till mig allt för mycket uppmärksamhet. Och nu så verkar det som att jag har blivit så känd så jag till och med har fått egna fans. Det är jättekul faktiskt, men lite chockad är jag ju förstås, för att jag hade inte riktigt väntat mig att jag skulle få överhuvudtaget faktiskt när jag startade den här kanalen. Men det är jättekul. Det är några, det var ett barn som hade kommenterat då på någon av mina videos och berättat att ja, det var en ung flicka då. Jag vet inte exakt hur gammal hon är, men i alla fall hade skrivit bland annat att hennes kompisar tittar väldigt mycket på min kanal och mina videos och tycker om mig väldigt mycket och det jag gör. Och det är jätteroligt att få höra. Jag blir superglad när folk kommenterar gulliga saker och snälla saker. Det är såklart att det är jätteroligt och det, jag uppskattar det jättemycket, ska ni veta. Det betyder jättemycket för mig att ni är så positiva och att ni tycker det är så roligt när jag gör mina videos så. Ja, vad det nu är för sorts videos jag gör, oavsett vad jag gör för sorts videos. Så, nu blev den här videon lite längre än vad jag hade tänkt mig, men ja, nej, men det var väl det jag hade att säga den här gången i den här videon. Och tack ännu en gång, tusen tack för alla nya som har kommit till min kanal, alla andra som fortsätter lojalt att prenumerera på min kanal och inte har tröttnat på mig ännu. Tack till er allihopa. Jag är superglad och nu är det inte långt kvar tills jag har snart 100 prenumeranter. Så vi får se när jag gör nästa tackvideo. Det beror alldeles på hur fort det går, hur fort det ökar med prenumeranter som sagt. Ökar det jättefort, då kanske jag gör det redan om några dagar. Går det långsamt, då kanske jag inte gör en ny sån här tackvideo förrän om någon vecka eller två kanske. Så det beror på, det är lite olika. Men ja, vi ses i nästa video. Tack för att ni tittade och glöm inte att tryck tummen upp, kommentera här nedan och prenumerera på min kanal om ni inte redan gör det. Det var allt jag hade att säga nu. Så hej då!